Ebba Busch Thor, Anna Kinberg Batra hade jultal tidigare idag, krävde rikspolischef Dan Eliassons avgång. Är du förvånad över partiets begäran? Nej, det är jag inte. Det är ju inte min uppgift som oppositionspolitiker att tillsätta och avsätta rikspolischefer, utan det är ju Anders Ygmans uppgift. Och där är jag däremot förvånad över att han har valt att ha kvar Dan Eliasson så här länge, trots den förtroendebrist som uppenbarligen finns. Vad står ditt parti i den här frågan? Ja, vi tycker att svensk polis förtjänar bästa möjliga förutsättningar för att kunna göra sitt jobb. Det kräver fler kollegor, mer resurser, bättre löneutveckling, men också en polisledning som man kan ha förtroende för. Och det är uppenbart att Dan Eliasson inte har det förtroendet och att Anders Ygeman borde låta honom gå snarast. Hur har ni diskuterat den här frågan inom alliansen? Ja, vi har inte diskuterat att kräva avgången specifikt, utan vi har diskuterat den svåra situation som svensk polis befinner sig inom. Där poliser kommer tillbaka ifrån allvarliga brottsfall, kommer tillbaka till stationen och får höra att nej, men det här fallet det måste du prioritera ned, trots att det finns en misstänkt våldtäktsman till exempel. Det gör att polisen inte orkar arbeta, men det gör också att allmänhetens förtroende för polisen minskar raskt. Vad tror du att man behöver vidta för åtgärder om vi lämnar rikspolischefen, men vad tror du att man behöver vidta för ytterligare åtgärder för att svensk polis ska bli bättre? Ja, dels så satsar vi betydligt mer på polisen redan nästa år än vad regeringen gör, därför att man behöver helt enkelt fler kollegor. Det behövs 2600 fler polisanställda tror vi de kommande åren för att man ska orka arbeta och hinna med det mest grundläggande inom polisen. Vem hade du velat se som rikspolischef? Ja, som sagt, det är inte min uppgift att vare sig tillsätta eller avsätta, så att jag kommer inte att peka på någon som jag tycker ska efterträda. Men det är uppenbart att Anders Ygeman måste ta sitt ansvar här och se att Dan Eliasson inte saknar det förtroende som krävs för att kunna göra ett gott jobb. Men vad är det för brister hos Dan Eliasson som du ser som gör att du tycker att han är olämplig på sin post, så att säga? Det finns ju väl dokumenterat, inte minst under det här året, där rapport efter rapport har lyft fram att Dan Eliasson antingen har agerat på ett sätt som har varit olämpligt eller som har gjort att man helt enkelt inte bygger förtroende vidare, samtidigt som det har pågått en påfrestande omorganisation och vi har ganska svåra brott som sker i Sverige också.